Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag förs framåt av kraftiga vindar. Just idag är jag stark, just idag mår jag bra. Jag har tro på mig själv, på min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen, och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just den här dagen, den ger lust när den kommer. Jag ser måsarnas flykt, jag ser solglittrets dans, jag ser framåt mot härliga tider. Jag ser kvinnornas steg, jag ser ögonens glans. Jag har tro på mig själv, på min sida. Jag har väntat så länge på just den här dagen, och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just den här dagen, den ger lust när den kommer.
Anna, de är med kanoten. Ja, men de ramlar i slutet. Ja, ja men ni då? De gick jättebra så här. De är inte kloka som alla vår. Aldrig. Men nu är det klart, det är klart. Hanna då? Nej, nej. Åh, oh, nej. På samma ställe. Jag har aldrig prövat att filma, men nu ska jag testa. Nu är jag. Ja, jag ska ju gjort. Där är kanoterna. Men Irene, tyckte du var roligt? Ja, det var jätteduktigt att du gjorde det här. Vad duktigt att du gjorde det här. Att du fixade det här. Vi tyckte att det var kul. Jag hade aldrig gjort någonting på alla år. Nej. Det var på tiden. Irene och Marianne och... Ja, då får vi. Nu har vi varit på någon tjejgrej. Jag får ju... Jag tog inget mycket.